Sara Martinsson har alltid varit besatt av att förstå saker. Under 10 års tid låg hon ner tusentals timmar på att lära sig tyngdlyftning. Hennes besatthet kittlade min nyfikenhet. Knäböj är en bok om det mod som krävs för att få träna på egna villkor. Fram tills nyss var styrketräning tabubelagt och något man inte skulle utföra utanför hemmet. Tillsammans med Sara Martinsson backar vi tillbaka till lyftarpionjärer, förundras över strong women och förfasas över kroppsideal. Genom historien förstår vi också samtiden. Omvärlden kan se på vältränade kändisar med fascination och framgångsrika idrottare med beundran. Men de synliga musklerna och den fysiska potentialen bär något okänt och obehagligt. Minns ni när en av världens bästa längdåkare, Marit Björgen, fick priset som årets kvinnliga idrottare 2012? Om inte, så minns ni kanske hennes ärmlösa klänning som visade de där muskulösa armarna och de svällande bicepsarna. Det är hat som hon fick utstå efter det. Och så uppmaningen då, att klä på sig. Kvinnors kroppar ska ju i första hand vara vackra, inte starka, resonerar Sara Martinsson. Knäböj, intressant, insiktsfull och inspirerande.